3. Dagens tur går över bergen fram till en förnämlig utsiktsplats. Och där så droppar vi ner i 22% och dricker kaffe. De som är snabb på kaffe kan åka den här 22% upp och runt tillbaks ens medan vi tar efterrätten. Och sen tar vi B-turen tillbaks till hotellet, Bike Alexander Hotel. Yes. I agree.